ännu fler bilar har satts i brand i Malmö i natt. Den här gången har det brunnit i 9 bilar på minst 6 adresser inom loppet av strax över en timme. Polisen och räddningstjänsten i Malmö har haft stora problem med bilbränder den senaste tiden. Över sommaren har nästan 100 bilar satts i brand. Polisen säger till TT att man nu kraftsamlar för att få bukt med problemet. Men att det innebär att de får ta resurser från andra delar av verksamheten. Ingen har gripits för kvällens bränder.